Tjena Magnus och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 Race med Mis och Adam. Hallå där. Hej, hej, hej. Vi startar timen direkt. Det var väldigt, väldigt länge sedan vi snackade om reglerna faktiskt, så Adam. Ja, så det är så här. Den som vinner tar alltså flaggpålen först, får ett poäng. Tar man flaggpålen tvåa, trea så får man ett halvt poäng. Tar man en one-up så får man också ett halvt poäng. Klarar vi inte banan när tiden har gått slut så kör vi en till bana. Och är det lika poäng i slutet så kör vi också en till bana, för vi måste ha en slutgiltig vinnare. Perfekt. Jävlar, det här är fan på tid ju. Eller nej, man kan sen... fuska ju. Ja, förlåt. Jäklar vad länge sedan du var och spelade Mario. Ja, jag kände också det nu att så här, liksom, Mario har fan blivit gammal nu. Ja. Mario är en boomer nu. Wow, nej. Ja. Ja. Nej, men vad fan? Så. Ja, ja. Kom igen. Är ni asgrymma eller vad fan händer? Vi är asgrymma. Vi är så jäkla asgrymma. Nej, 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 ja. Jag tror vi skulle ha en stjärna. Nej, det kanske inte alls skulle. Hej. Hej. Jag är... Jag tycker Bowser är... Nej, nu får ni sluta vara så jävla grymma. Snäll. Det var du som fick den. Oh, wow, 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 vad är det som händer här? Ja, det är som en i... Fan. Ja, där var en redan. Vad fan är det här för jävla rum? Jaha, oj, shit, man ska hit. Nej, men, va? Ja, Adam är döden, döden. Men vad fan? Åh, man är döden, döden där. Ja, man är döden, döden där. Och döden är fan det var död, liksom... Alltså, den spanar ju för Mis, men inte för mig. Ja, exakt. Och den spanar inte för mig heller när jag kom in. Okej, var är jag ens? Där är jag. Okej. Jag är mer levande än döden. Oh, shit, jag har någonting i näsan som kliar. Fan. Det är inte bra. Det är inte bra. Det kommer sabba mina Mario Maker skills. Åh, nej. Inte Mario Maker skillsen. De är ju nästan odödliga. Nej, så här, jag har så mycket Mario Maker skills som alltså, bunkrat upp hela våren. Bunkrat upp på Mario Maker skills. Ja, så här, det finns mängder här av dem, de bara ligger där. Ja, så här, vissa hårdar toapapper. Marcus han hårdar Mario Maker skills så att ingen annan får. Ja. Oj, nu är jag in. Nej, den är fortfarande. Ja, one up. Nej, fick du en one up? Ja, jo, jag hittade en one up. Ja, jo, plattformen är helt förstörd. Det går inte klart här. Ja, så det är ett försök till... Okej, ett försök. Fan vad bra, du behöver inte stressa. Vänta, hur kom vattnet upp här? Det kom upp hela tiden. Det var bara att du aldrig varit här senare än vad de andra. Ja. Ah. Nej, nu missar jag bussen här. Det kan jag inte göra. Missar du bussen? Jag du missar bussen. Nej, så är man. Ja, för fan. Ja, Mis och One Up till Adam, eller? Japp. Det var enda anledningen varför jag körde igenom banan en gång till. För jag visste att det kan finnas en one-up där. Ja, det är fan sant. Man borde inte kanske give up så fort man märker. Alltså, nu hade du inte gjort någon skillnad för mig, men... Ja. Nej. Varför är Adam alltid så här one-up-snubben som vet att det finns one-ups? Nej, alltså jag bara chansade att det där var ett ställe som var liksom lite off the beaten path. Så att man måste gå ur sin väg för att ta den. Och bara, det kan inte vara en fireflower, det måste vara en one-up. Det fanns miljoner av fireflowers. Och han bara, det där blocket, just den specifika, det måste vara one up. Och så hade han rätt. Ja. Jag hade kunnat se så statistik på vem det är som har tagit wow! Vem det är som har tagit flest one-ups. För jag, aj! Okej, jag lever. Wow! Du, är det här en klon av den vanliga banan, eller? Hej! Hej du. Hej, hej som fan. Kan inte ni dö när det kommer ett asvårt på tiden för alla som jag kan... Nej! Ja, han dog dödens död! Vi båda dog dödens död! Vi båda dog dödens död! Oh shit, man behöver en nyckel här. Nej, men vad fan så bara trampar ner min skall. Det finns röda coins och allting, så... Nej! Ska vi döda coins? Det är röda coins. Alltså röda coins, de är inte döda än. Jag trodde vi skulle döda coins. Marcus var döda, jag sa röda. Jag sa ingenting. Nej. Det var han hörde det som att du sa döda. Jaha. Jag trodde vi skulle döda coins. Aj, där. Nej, men vad fan skojar han med hela Jesus? Alltså, nu jävlar. Hela Jesus, det är ganska mycket.
Bort med den snubben, han är fan asjobbig. Solen! Oh, one up enemy! Nej, jag dog för den, men jag fick one up. Det är jag och one ups. Ja, ah, du tror den här. Okej, här då. Jag tar den här då. Om man ska ha den där. Oj. Oh, ta inte den här av mig nu! Jag vill ta den här coinen. Var inte du den? Nej. Oh. Tack! Nej! Hej! What the hell? Nej! Oh. Oh. Nej! Ska inte jag få några one-ups eller? Eller vem var det som tog den där? Jag tog one-upen där. Okej, så Mies har ingen för det. Jag blockade för Mies. Jag vill bara inte dö ganska gärna. Oh! Nej, nu är det så här. Oh, hej! Ja, tjena guys! Hej guys! Varför gillar jag inte det här alls? Jag gillar inte heller, okej. Okay. Nej, nej, ge mig, jag vill bara ekorre. Oh. Skitsamma. Fan, skitsamma för fan! Åh, oh, vad bra! Jävla skit! Vad fan, dra med dig, jäkla jäkel! Oh, snygg! Ja, Fireflower! Nej. Fan. Hej, vill du ge mig en? Tack. Tack, det var det. Det var generöst. Jag är alltid generös. Mm. Flytta på dig! Jaha, man skulle ha skalat. Ja, vi ska ha skalat här. Nej men, vem sköt skalet? Det kommer ut nya. Är det? Ja, där. Skjut in skalet. Ja men. In med skalet i mål. Ja, men. In med skalet i mål. Du väntade gått så lång tid. Vad fan gör ni? Vad fan gör? Nej men! Ja! Ja! Mördad. Åh, oh, du är inte död! Men jävla jävel! Jag tog din grej sen, jävla jävel! Jäkla jäkla. Åh, oh, jävlar vad död, hej. Hej. Nej, ska man upp där? Nej! Det är one up! Nej, varför den här? Den vill jag inte ha. Den är fan skit. Okej då. Den är fan skit. Hej. Hej. Varför åker den här i 1000 år? Den är fan skit. Jag vet inte. Det här, oh, de kommer ju komma ikapp på det här. Ja, oh, för fan alltså. Hej. Aj. Alltså jag förstod ju inte varför någon skulle ha panik och hoppa ner där bland skalet. Det var jag. Ja, varför? För att det är roligt när... Oh, nice det här. När det är nice, precis. Ja, här var en sak man kan klättra. Fan vad nice det där var. Ja, det där var nice. Det där var gaming. Jag känner verkligen att liksom, det här är så jävla nödvändigt och sånt. Ja, det här är otroligt nödvändigt. Var ska man ens? Man ska vänta på ett snake block som går i 100 år. Jaha, så jag använder den stjärnan helt i onödan. Oh shit! Bowser! Ja, ah, Bowser som är nyfan. Wow, Bowser, men bara ge mig en jävla grej. Du fan, blir det är inte bara Bowser, det är asmycket snubbar där inne. Jag är så här, snubbar överallt. Jag är fan dö snart alltså. Det är snubbar överallt. Oh, no, blev en nyckel. Jag tog nyckeln. Nej, jag dog. Nej. Nej, vi måste ha 1000 nycklar. Man behöver alla snubbar. Vi behöver alla snubbars nycklar. Okej. Okay. Jag är död så fort jag går ut här. Jag går och tar alla snubbar, vänta. Wow, snubbar. vilken jävla motherload alltså. Fan, enorm mängd snubbar. Men vafan, vi måste få... Nej. Vem det är det som är där? Gött. Det är jag. Oh, vi har kan vi bara få dö på Bowser Junior? Han är skitjobbig. Så, bort med dig. Ja, med. Åh, oh, tack. Med. Bort. Wow. Ja, det var ju värt. Nej! Nej, ta ju fan inte de där alltså. Okej, ställ den för långt ifrån så att den kan komma upp. Nej, vad gör jag? Ja! Ja! Nej! Ja! Nej, va? Jaha, man ska hit. Nej! Nej, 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 nej! Ja, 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 ja! Nej, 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 nej! Kom igen! Nej, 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 nej! Ja! Alltså. Okej, men jag fick en one-up. Ja, de fick en one-up. Ja, oh, jag fick inte en one-up. Nej. Ah. Vilken jäkla bana alltså. Ja.
Men du, jag snodde din one-up, du mördar mig för det. Vänta, snodde inte jag min små one-up? Jo, jag snodde också min one-up. Alltså, vi båda snodde min one-up. Eller, jag snodde en one-up som Mis hade tillgång till. Ja, men för mig var det Mis hade klickat på den, men jag tog den. Ja, så elak inte jag. Ja, nej, så elak hade du definitivt inte varit i samma situation. Nej, Mis hade fått den om han var den som såklart. Ah, okej, okay, trimma upp din hjärna nu, Adam. Är det one screen puzzle? Du måste fan trimma upp din hjärna. Okej, jag tror att... Ah, okej. Okay. Vart är jag nu? Här uppe. Vart är den andra dörren är frågan? Du ska kasta snubben medans grejen är på. Ah, där är den. Okej, okay, jag ser vart den är. Alla gjorde det där. Ja, men den kommer fram här borta. Ja, så. Jävlar. Nu måste vi ha... Kan någon trycka på... Okej. Okay. Ja, vi måste få en... Jaha, en någon måste trycka på knappen. Nej, vi kan inte trycka på knappen nu. Ja, låt mig få en one-up också. Ja, du kom ut. Kan någon trycka på on-off-switchen? Vad fan är den? Där borta. Ah, okay. Jaha, nej, Wigglern är död. Jaha, vi powerade honom. Okej, okay, nu är banan kör. Nej, om vi inte damage boostar. Nej. Men måste ha nyckeln. Sant. Fast ni måste fortfarande ha powerblocket, tänker jag. Oh! Shit, jag glömde av. Aha. Jag vet inte, kan jag komma ut här? Ja, så man måste, ska damage boosta och sen gå igenom. Men jag tänker inte slå på PS-switchen nu, det får ni göra själv. Jag glömde att man hade lite frame of invincibility. Tog du min svamp? Vill ni ge mig vinsta? Jag gjorde inte min... Nej. Då kommer Adam bli så arg på mig för all framtid om jag ger dig vinsta. Ska vi göra en give-up i så fall? För ingen kommer röra sig. Jag tror att vi gör en give-up. Det är det mest liksom jämna. Ja. Det är ingen idé att vi bara står här i 200 sekunder. Det tycker jag hade varit bra. Då hade jag vunnit mer eftersom jag led. Ja, just det. Fan, taktik. Ja, fan, Mis ligger ju för fan etta. Va? Hur kan jag vinna? Jag som inte har spelat Mario. Jag kanske har gått och så här, tränat på ett så här högt berg med en så här japansk mästare i flera år. Den här matchen. Du är den enda som har vunnit någon bana denna match. Ja, det är sant. Trust yourself. Det skulle jag aldrig gjort i 100 år. I 100 år. Kan vi inte få en getting over it level igen? De är bra. De är fan bra. Så Tota sats och vi kör på den klassiska springa rakt fram tekniken. Nej! Va? Okay. Jag trodde du skulle aktivera sig själv. Ja, jo, det är trust yourself. Men. Oh, dang. Hej. Hej. Varför händer allt det här? Varför tänker vi så dåligt? Det är så svårt att tänka. Vi måste hoppa och dö. Okej, jag ska hoppa och dö. Hejdå. Hejdå. Hur går det för dig, Marcus? Vi hoppar och dör. Marcus, kom vidare. Jaha, ni hoppade och dog. Mm, ja, jag kan. Nej, hoppa och dog! Men man kan aldrig fan fortsätta på en sån här, va? Vi har tagit bort snubben och han är borta. Nej, han är kvar. Där är snubben, okej, okay, bra. Okej, okay, låt inte mig sköta snubben. Okej, okay, snubben är sköt nu. Jag missade... Så. Nej. Nej, men! Du kanske skulle sköt snubben lite grann. Men jag skötte snubben. Jag trustar mig själv! Jag trustar mig själv så mycket att jag vann. Va? Jag kom till checkpointen i alla fall. Kom igen, skynda som fan! Det är långt bort. Och det var en pipe också, sådär. Ja. Ja, man kan alltid försöka. Jävlar vad jag trustar mig själv.
Va? Kia kom in. Kia startar Mario. Va? Vänta, startar hon min skärm? Så är det inte min skärm, så är det bara för er. Inte det här. Train ride. Det här är en mysbana så hårt. Är det den train ride banan vi har kört tidigare? Jag vet inte. Nej, det nej. Ja, oh, man ska faktiskt åka på block. Ja. Jag tror det var så här att det skulle vara design för tåg. Annars kan ni inte klicka igång tåget också. Nej, tåget är ju sämst. Ja, nu ska ni klicka igång tåget här igen, ja. Ja, tack. Nej. Nej. Jag aktiverar tåget för er. Ja, det här tåget är. Ja, där är det tåget. Aktivera tåget. Oh! Wow! Nej, jag den stannade för tidigt! Jaha, man ska ner där. Det kom massa såhär katthänder så jag inte såg vad fan jag skulle... Vad fan är det här? Vad dog jag? Jag hade en autoscroll. Ja, det är en det här är inget tåg, det här är bara knasigt. Hello. Mm. Oh wait. Oh. Jävla vad äckligt. Wow, kriminell och smart, kriminell och smart. Okej. Okay. Så här kan de inte göra. Det här är fan äckligt alltså. Så här kan de inte hålla på. Nej, det faller fiskar överallt. Nej, det kan inte falla. De är mer än man ska studsa på. Nej, men jag gled in i en explosiv. Det kommer komma så mycket fiskar överallt. Wow, nej. Du lyckades inte heller med fiskarna, eller? Nej, jo, han lyckades. Han klarade fiskarna, men dog av lava. Fiskarna, men jag dog av lava. Åh, fan. Klarade fiskarna. Det var värt ett försök. Klarade du? Jag klarade inte. Det är asvårt ju, för fan. Jag hatar den delen som... Det var inte ens så jävla svårt, tycker jag. Det var bara den där specifika biten där man råkade behöva... Oj, där kom det bullet blasters från himlen. Okay. Men var ni tvungna att gå in på den här... Ja, den här delen typ. Eller... Nej, oj, jävlar, det studsade! Wow, de här var inte här förra gången! Ja, det är det jag menar, Patrik. Det kanske var andra saker som inte ni fick ja, vara med. Jag fick inte fiskarna för det var någon som redan hade studsat på dem. Åh... Oh. Wow! Det där går ju för fan inte! Alltså... Det blir värsta såhär bullet hell-spelet där borta med en massa fiskar. Nej, jag är inte... Åh, oh, du var så nära, Adam! Du var typ lika nära, fan. Det här är fan inte trevligt. Oj, jävlar. Det var ju... Snälla sig att fiskarna har despawnat nu. Jag hade all chans i världen. Jag tror fiskarna inte har despawnat. Nej, ofta så kort inpå så dog jag ändå. Va? Jag hoppas ju fiskarna inte lever igen. Nej, men det där var ju omöjligt. Det var en sån där eldsnubbe som bara blockerade allt. Men det är inte oh, jag har en smart idé. Fast den idén är asdålig för sig. Är den verkligen så smart då? Eller? Jag trodde den var smart, men sen visade det sig att den var inte så smart. Ja, jag klarade det. Jag tänkte att man kunde så smart. Nej! Åh, det har inte hemlig alltså. Lika nu alltså. Vilken jäkel. Vilken jäkel det. Ja, alltså lika, men Mis har vunnit dubbelt så många banor som jag har gjort. Ja. Det här är inte den mest rättvisa rättvisan i rättviselandet. Nu vill jag att jag vinner och ni båda får one up. Ja, så det blir lika across the board. Ja, exakt, across the board. Kan vi inte komma till slutet istället, alla tre, men du vinner? Det kan vi göra på den här banan faktiskt. Du, vi borde ha någonting så här typ att om alla är lika, alltså alla tre är lika eller alla fyra är lika, så händer någonting. Ooh, det hade varit ganska roligt. Det är väldigt sällan det sker. Jaha, ska jag döda? Men vad fan? Kan vi inte komma upp hit nu? Nej. Jag tror inte vi ska upp hit. Jag tror inte det. Vänta, vem är jag?
Vem är jag? Nej, vem är jag? Vem är jag? Upp, upp, upp. Nej, det är det! Nej, jag vill ha det! Hur fan? Jaha. Whoop! Okej, okay, jag tog den coinen. Jag tog en coin. Jag tog två coins. Jag kommer ta två coins. Där tog jag ett annat. Och jag fick... Och då är det... Ja, du tog den coinen. Okej. Okay. Ta den sista coinen. Nej. Oj, förlåt. Fy fan! Du bara dissar skiter du med. Jo. Ah, vem stuffar ner mig? Jag nej! Kan nej, oh. Jag blev mördad. Oj, oh, shit. Jag kanske inte ska stå ovanpå... Och vad smartare. Jesus. Vad jävlar vad man är död. Mm. Vad ska man ens göra här? Spinjumpa. Spinjumpa skiten ja. Ja, man ska ha den snubben. Okej, okay, så. Ja, är det. Woo! Vänta, vem är jag? Är jag död? Ja, där är jag. Okej. Okay. Det här var fan hot shit, alltså. Ah, livets död. Hur går det där uppe? Direkt. Jag dog av elden som kom någon. Jag kommer förlora. Nej, nej. Det där. What det där. Ups! Oh, det där. Det där. Oh, oh. Nej! Nej! Ja, ja, ja! Ja! Nej, jag kom inte ens upp. Jo, jo, jo. Okay. Jag tog en one-up också. Fan, så du fick den one-up. Jag fick ja. One-up och Polen. Vad fick Adam? Jag fick one-up. Oh, fy fan. Det laggade till precis. Jag hoppas jag tappar hoppet. Min trusty lag switch. Ja, alltså. Oh, mysvall på den alltså. Ja. Fy fan, det var lika dock. Ja, det var det. Det var en bra match. Om jag bara inte hade blivit snipad. Ja, exakt. Det var tur att vi snipade Adam. Nu ser jag. Först så snipade jag Adam och sen så förlorade jag nicken direkt till Marcus. Ja, vem vill du tacka då, Mys? Jag vill tacka Kia som loggade in på Mario Maker. Ja, okej. Okay. Härligt. Tack så mycket alla som kollat. Glöm inte att upprepa alltid så här. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Och hej då. Hej då. Hej då.